Nu är det dags att påbörja den stora demonteringen av Camaron, Kribbes Camaro. Som ni såg i förra avsnittet så är allting egentligen färdigbyggt mer eller mindre. Inte helsvetsat nu då på många ställen. Alla fästen och sån här skit som ska sitta i chassi så är ditpunktat i alla fall. Så förberett här, hängare för turbos till exempel. Ska bli några fästen här på grenröret då, som lite support. Nu ska allting, precis varenda liten pinal på den här bilen skruvas bort. Karossen ska lyftas av. Imorgon kommer Mats Tolander hit, så då ska vi köra lite planishing, hammare på allt det här och få det att bli så nära perfekt som det går, eller vad man ska säga. Få iväg bilen på lackering sen då. Som sagt, pulverlack av chassi först. Sen ska karossen lyftas på igen och svetsas fast då vid alla de här karossfästena då. Det är bara började. Det finns ingen tid att förlora så att säga. Så det är bara att kötta på och skynda sig långsamt, eller vad man säger. Lägger på en timelapse så får ni se när jag plockar isär hela skiten. Moroten urlyft. Ställer ner han på en gammal skuffmatta från en raggarbil. Perfekt. Inga mycket grejer kvar här nu. Nu ska ni få se på något sjukt. Där står ju pallbockarna vid bakre fyrlingsfästena. Kolla på det här. Inte tung. Lätt baktung. Brand. Nu så är nästa steg att fixa med karossen, och då har vi fått hit, vad jag i alla fall skulle vilja säga, en av de bättre farbröderna på bilbygger i det här landet. Så Mats Tolander är här. Välkänd åtminstone i både Street Week och bilbyggarvärlden överlag i Sverige och Norden och egentligen hela världen, skulle jag vilja påstå. Ja, jag har lekt den här billeken sedan tidigt 80-tal. Lite grann så där, har väl fått en liten sån här känsla för att jag tycker om plåt redan på 80-talet, och sen så har jag fortsatt därifrån. Det är egentligen du som har fått mig in på det här med plåt också, liksom, när man har sett vad du har kunnat gjort och fått till av en platt bit plåt, bara vad det går att göra. Ja, det är då blir man så här, fan bara, jag vill också. Ja, men det är ungefär som med dina svetsar. Man är ju liksom en duktig självkille liksom så här. Jag menar, man vill ju lära sig sånt där. Och sen är vi just friforma plåt så där, det är ju en liten feeling som går åt för att få till det liksom. Ja. Johans Charger bland annat. Som gick mycket i USA och så den gjorde jag taksänkning, skärmbreddningar på och det, så att det var liksom en kaross då som gjorde att den såg ut som det gjorde. Precis. Så det har den, och sen har du din PV, Vallåkra PV och Volvon då, som ni åker Street Week med, du och William. Jag är glad över att jag känner folk som dig, så att man liksom kan ringa in och få hjälp när det väl behövs. Och visst, det är lite overkill det vi ska hålla på med nu då, just som på Kribbes Camaro då, och liksom, ja, vi ska tändspackla lite och rikta lite och dona och grejer. Så det som det är, som du sa förut, liksom, att det är en racebil. Jag tycker ändå det är rätt så roligt att ni behåller konceptet lite plåt kvar i bilen, så här, för det gör ändå att det är liksom lite kvar utav raggarbilskänslan i den på något vis. Att det inte bara är plast och kevlar överallt och kolfiber och grejer. Liksom. Nej, men precis. Vi har väl lite grann här nu när Felix har gjort då själva C-stolpen här då. Och då blir det en skarv mellan taket här. Det här får vi då köra lite med Planish Hammer för att få upp lite
liv i ytan. Vi får köra lite med den där och sen som du säger tända i lite grann och grejer så kör vi på helt enkelt. Planishing-hammaren, alltså det är ju egentligen en slaghammare bara som du har byggt ihop själv. Och det är det här jag gillar ju, precis sådana här verktyg som det går inte att köpa dem. Man bygger dem som man vill ha liksom. Och det... Den här har ju växt fram, den här gjorde jag ju liksom för det är 20 år sedan jag gjorde den här. Så det är väl den andra eller tredje tryckluftshammaren i den här då. Men liksom när man ska ut på ett tak så här liksom och jobba upp ytan eller någonting när man har sträcka en svets eller vad du nu månne vara du ska göra så är ju en sån där absolut nödvändig. Så har man ju som olika dyner så här med olika radier som man då använder sig av. Och då, precis, beroende på vad du vill göra med plåten. Ja. Exakt. Ja, men det pressat tidsschema så det är nog bara att hugga in. Ja, vi kör på. Det är tidskrävande det här, det är fruktansvärt tidskrävande med plåt. Ja, det är liksom, så du vet ju själv, gör en sån här och så håller du på med att göra en plåtbit med en radie längst ner och sådär. Och sen när man kommer efter 2-3 timmar så ser man, fan, den blev ju inte bra den här. Ja, nej. Jag får kasta den. Ja, och då är och så det, får man börja om igen. Då är det skrotbingen liksom. Ja, men det är ju så här, envishet det är det enda botemedlet. Ja. Då är det bara att köra på igen. Så är det. Håll käften nu. Vad lägger du på för något? Nej, men nu är det här. Då liksom när man ska göra en sån här tändning, då måste man ju liksom få på någonting som gör att tennet då fastnar i plåten. Och då har man en tändpasta som man stryker på och sen så värmer du sen med gasolen som vi kommer att se sen då. Och så får man då som en yta som blir liksom förtännad i plåten. Och det här är lite syror och skit det gör att det fastnar i plåten. Och då kan tennet så att säga fastna på det i sin tur då. Bara lägga tenn på plåt det är som att hälla vatten på en fet gås. Det rinner ju bara av liksom. Så man måste förtänna innan. Och liksom tenn det är ju så här att man skulle väl egentligen kunna ha lagt plast och glasfiber, men när man gör en sån här lite old school grej att man tännar skarver eller liksom där det man ser att det kan röra sig så här, då blir ju liksom den blir ju mjuk där likväl som plåten när man lägger i tennet där och då liksom blir det dött. Man liksom säkerställer att det inte spricker och så där då. Egentligen så ska vi ju röka cigarrer när vi håller på med det här. Ja. Bill Hines. Hur fan vad cool han är. Lever han? Nej, fan. Nej. 2016 tror jag. Och 16 han gick bort. Ja, för han hade en lite sån här kort stump. Ja, alltid en liten cigarr i mungipan liksom. Det kan ta en stund innan han lugnar ner sig när de är nya. Ja, om du kolla här ska du se. Så ser du där att det börjar bli en liten blank yta. Nu kommer ju den där lite grann. Jag har ju sådana andra Biltema annars. Men Har du en sån? ja, Ja, men hämta den då så kan du testa den den. kanske Se om den är mera lite mer, kontrollerad. Men det är ingen lika lite bra. mer civiliserad. Den är inte lika bra fart i den. Då tar man bort lite grann utav slaggen som är uppe på lite grann så där så att det blir en ren fin yta. Ja, då tar vi nästa. Det här är bivax. Och det har man liksom för att smörja in spaden när man arbetar ut tennet. Så nu luktar det honung. Och då kostar en sån här, jag vet inte vad den kostar nu, men de har blivit dyrare med åren det här så att jag vet inte. 200-300 spänn en sån här.
och sen värmer man för hårt så ligger det där nere så rodugligt. Lägger man på lite sån här vart efter. Nu lägger jag ut på tennet och det jag ska ha sen då lite grann. Och sen så anledningen att jag vill ha ut liksom som högar så här, det är för att när jag går sen med spaden då stiger alltid värmen uppåt. Man börjar i nerkant så här då, sen så vill ju värmen gå uppåt och då håller man varmt i de här bitarna som är ovanför också samtidigt. Mustang, en Shelby Fastback som kom från USA. Det var till våran kung. Han har haft den stått där ända sedan 80-talet i Kalifornien. Hansson lackade han den där kandyröd åt kungen då under 80-talet. Sen har den stått kvar där borta. Och nu fick ju kungen för sig att han skulle ta med den där hem. Och då är det min barndomsvän Palle. Han driver ju bilteknik i Katrineholm och bara håller på med Ferrarisar och sådär. Och sen hade ju han företag ihop med Poker Wallenberg. Då var det som att kungen kom ner och man enades som vi stod så här liksom. Ja, då sa Palle, ska jag göra det här? Då kommer jag plocka isär bilen åt dig så att vi verkligen gör en schysst bil åt dig. Och plocka isär då, det kan man ju ha lite olika aspekter på vad det innebär. Nästa gång när kungen kom ner, då hade Palle plockat isär hela bilen. Man kandröd Shelby liksom som stod där som rullade och var fin. Sen kom, då hade han syradoppan i Norge. Så då sa kungen, vad har du gjort med min bil? Och sen utifrån det sen då så hörde Palle av sig. Då fick jag uppgiften att bredda skärmarna på den där och grejer. Det här är ju det roligaste. Hyvla av den. Det blir bra på en gång liksom. Men det där är ju pansarfel i den där. Ja. Eller hur? Det ser ju ut typ som en rasp. För de som inte förstår. Då finns det det är en vanlig platt och den har en liten radie. Den känns bra ibland. Den här är ju då platt och sen så kan du justera liksom då om du vill ha radie på den eller inte. Båda hållen. Gamla 50-talsgrejer. Sen finns det en då som har en radie på sig när man kan gå in så här i radier och filar då. Så ja. Bra skit. Jag kör nästan 90% med den här. Ja. Så då blir han ju liksom, så då kan man få till en radio. Och då liksom när du får lite känsla, då kör man nästan i den här så på det viset i varje fall. Nu käkar vi. Frågan är här är han ju lite hög här. Ja, precis. Den här sidan är jag nästan lite stolt Den över. där gjorde du bra. Riktigt bra. Det är svårt att göra liksom repeat ibland bara. Det är så här, det är som att åka på en grusväg. Ibland kommer det potthål. Ja, okej. Det är bara att leva med det. Jag kan inte göra så mycket annat.
Men den går iväg nu då? Och sen målas den inom kort? Ja, alltså planen är väl nu är det pulverlack chassi först då. Ja. Och det ska väl ske nu i veckan är tanken. Ja. Och sen veckan därpå då är det väl meningen att det ska bli iväg på utvändig lack då. Så vi får väl se vad fan som hinns med. Men det är lite plastning kvar också på dörrarna och lite på fronten fortfarande som ska fixas. Så det ska få hjälp med här i veckan. Ja. Men du vet, sen ska allting på, karossen ska på och svetsas fast alla fästen. Sen ska det liksom fixas till glipor och allt sånt här. Dörrar och skit ska det så, ja, finlera innan lack då. Ja. Då var det den här dagen över. Ja, jag vet inte, vad börjar vi? Vi börjar Typ. 10:30, 11. Ja, 10:30. Och klockan är 6 nu tror jag. Ja. Nästan nonstop. En liten lunchpaus Ja, där var det. och en cigarill emellan och lite sådär. Ja, det är bra. Nej, men det var skitbra. Ja. Lite riktning och tändning och grejer och sådär. Så nu, jag kan säga att, ja, jag tror aldrig jag har sett någon rakare och finare racerbil än den här i varje fall. Undrar om det är någon som har tännat på någon racerbil överhuvudtaget. Säkert finns det någon sjuk jävel. Ja. Men ja, nej. Tack som satan för det här. Jag känner mig endast privilegierad att få hjälpa till. Och sen är det roligt när du så att säga anammar det här och tittar och tar in. Det tycker jag är roligt. För att du är ju en duktig självkille och då liksom, du ser ju och lär dig och grejer. Så att jag vet att när inte jag tänder längre så gör du det. Och riktar. Ja, förhoppningsvis så kanske man kan bli typ hälften så duktig som du när man är gammal. Det går ju inte att bemästra allting hela tiden. Nej, jag vet. Det gör ju inte det. Fan, Liksom. det är ju så jävla svårt. Jag hatar ju, alltså det skär ju min själ att jag måste liksom tvinga hit dig. För liksom, jag vill ju bara inte förlita mig på någon annan. Så känner ju inte jag det. Liksom, du är rätt duktig. Du gör saker som ingen annan gör också. Man kan inte kunna allting själv heller. Så är det. Ja. Underbart bygge i varje fall. Tack för att jag fick komma. Ha det gött. Mats Dolander. Felix. Ja, nej, det där har varit skitbra det. Nu är chassit helt klart. Ska iväg på pulverlack till Unimet. Vi har varit typ 4 man och hållit på och gnidit med Scotch Brite-duk på hela chassit och torkat av det med tinner. Och Tjorven har gnidit som en liten barnarbetare. Men allting är helt svetsat, färdigt. Det är inte, jag vet inte, man borde kanske blästra det egentligen, men de påstår att det ska räcka som det är nu då. Men så här ser den ut nu. Nästa gång ni ser den så är det färg på skiten. Dang! Nu är vi hos Unimet då och hängt upp chassit i skenorna i taket här. Hängde i främre motorplåtsfäste och bak i ett par M8 svetsöron som jag har svetsat dit. Så det här skiten ska åka in i det där som är ugnen. Och sen har de en förlängning som går ut här som de håller på att ska blåsa ur nu. Som kommer att skjutas på bakifrån sen. Så där, nu är det dags att lägga på färg. Då har vi maskerat fyrlingsplattorna bland annat. Dörrhängarna. De här fjäderbenstorn, topplagringarna och lite AN-nipplar och skit. Men nu är det i alla fall klart så det är dags att lägga på lite pulver. Nu är pulvret på. Det är en mörk färg i alla fall. Så mycket förstår ni nog. Damma av skylten till JS Race Cars. Det blev ledsna miner från Jimmy om man hade målat över hans skylt tror jag. Klockan är 9:21. Jag var på 10 på en timme. Vi är där med ärtorna där med chevellen.
Jag har hållit på med kribbe tills klockan 2:30 i natt. Var här klockan 6 i morse igen. Så att nu är den redo för lack. Typ i alla fall. Och det är första gången man är ute i sol efter vi rullar in den för första gången. Så ja, för fan, hoppas man kommer ihåg allting nu. Men som ni ser, nu är chassit pulverlackat. Karossen är monterad, fastsvetsad med alla fästen. Hjulhusen, hjulhusen är på plats. De är också limmade ut mot kanten nu då. Alla plåtar bak vid skuffen är dit satta också. Allting som kan påverka liksom med spackel och grejer sen då. Att det inte blir något jävla typ väck eller något synlig liksom limfog. Eller jag vet inte, ingen aning. Det kändes bättre att stoppa i hjulhusen och allting först i alla fall. Glipor och grejer inkapade så gott det går just nu. Sen får väl lackeraren fixa till den när han har spacklat upp allting så att det blir flush. Fan, jag är så jävla trött. Ni får inte se mig utan solglasögon idag, det kan jag säga. Nej, men det är väl typ så här. Så nu ska den här bilen iväg till Nyköping. Kribbe har en polare där som heter Tobias Löfgren som ska lackera den här då. Så ja, man ska få lägga vantarna på den här en stund. Det känns lite sjukt att lämna iväg den här bilen efter man har hållit på med den sedan november. Varenda en jävla dag. Alltså 14 timmar om dagen typ, känns det som. Jag vet, fy fan säga. Men ja. Nej, nu har vi bråttom. Vi måste Tierp också. Just det. Nej. Ja, som ni såg så är Kribbes bil borttad och så passa på att stekt ihop alla grejer som är eller inte helsvetsade så att säga. Det var en hel del saker som bara var upppunktat och ja, just för att vi skulle få iväg chassi på pulverlack så hann jag inte liksom lägga energi och tid på helsvets och allting. Men nu har jag svetsat lite titan igen. Man lär sig lite mer varje jävla gång man håller på med det här. Och nu har jag provat och kört både med släpskon, vad jag nu la den här, som sitter bak på kåpan. Men sista biten så körde jag med bara en vanlig kåpa. För det här är den största vi hade förut. BBV 19 eller vad fan den heter. Den här heter ju SS BBV. Och den var ju ännu lite större. Så den där klarar man sig faktiskt på om man svetsar typ, ja, ska jag se, ungefär så där långt då. De här två svetsarna körde jag med släpsko. Och den här då körde jag utan. Så det är ungefär så där långt du kan köra och ha liksom gastäckning hela vägen då. Det blir ju lite förgulningar här vid start och stopp. Jag vet inte hur noga det är heller. Jag är liksom ingen proffs. Svetsar liksom 20 svetsar med titan. Jag har inte riktigt lärt mig allting nu. Det blir jäkligt mycket finare där det är lite tjockare material. Upp mot de här flänsarna så blir det ju nästan helt ofärgat om man säger så. Så det som är viktigt har jag märkt som gör skillnad på hur det blir att se ut är efterkylningen på gasen. Man måste ha alltså typ 10-15 sekunder efter blåsning på gasen. Det hjälper till att få den helt silverfärgad. Om det är någon titanproffs som tittar på det här klippet så kan ni lägga en kommentar i kommentarsfältet om ni har några tips. Nu har jag väl på typ 10 minuter lite haft en stund. Man kan nog sänka, jag har kört på typ mellan 3 och 5 ungefär. Sen får man ha lite små hål som ventilerar så att syre kan tryckas ut längst upp. Sen får man ha röret fixerat typ i den här positionen så gott det går medan man svetsar hela tiden sen. Så börjar man nerifrån bara och svetsar liksom den fågeln som är närmast rotgasanslutningen. Och så jobbar man sig uppåt sen bara.
Jag börjar bygga ihop det andra luftfilterröret då, av Pie-Cuts 5-tums titan. Så jag kapar till såna här Pie-Cuts bitar då. Det är väl typ 10 grader på en sån här, så det blir väl 10 eller 9 eller vad fan det blir. Så det är väl 10 stycken är väl en 90 graders böj. Var det lite mer trial and error nu igen då. Men nu börjar det ta sig i alla fall med hur det blir att se ut och fungera. Men jag märkte en sak. När jag svetsade tryckrörerna, då hade jag 5 minutliter på rotgasen. Och det vart ju helt blankt och fint på insidan. På det här så provade jag svetsa i första svetsen. Och så tog jag bort aluminiumfolie för att kolla hur det blev. Och som ni ser så vart det, alltså det blir fin genombränning, men det vart färg på insidan. Och jag vet ju att det bästa är ju att det ska vara helt blankt bara, eller ofärgat. Jag tror inte att det spelar någon jävla roll på det här luftfilterröret. Men sen ser ni den andra fogen. De är ju ljusa och blanka och ofärgade. Då höjde jag rotgasen från 5 till 8 minutliter. Så det verkar som att när det är lite större rör så kräver det lite mera gas. Det är dags för lite pulverlack. Jag maskerar in Kribbes intercoolergavlar, så det kommer att bli struktursvart på de här ribborna. Och de här försänkta delarna som blir ren aluminium då, eller billetfräs, så att man behåller det mönstret. Bergman håller på att torka av torpedplåtarna. De blir också struktur. Det blir liksom statiskt pulver när man hänger det i krokar upp till skenor som är jordade ner till själva pulvermaskinen. Så plåten blir ju att suga åt sig pulvret. Det ser lite roligt ut. För att vår spruta är jävligt rutten, det är en annan femma. Ja, det funkar. Det är snart 200 grader. Lär man in och skjuta på grejerna. Se vad man har för temp. Det är inte kolen som är tjockast, det är det som är viktigast. Den är bara 170 grader. Då vill jag vänta lite på att den kommer upp i temperatur. Här är bebusburken målad. Nu ser ni. Det blir lite glitter i den. Lite fingeravtryck på den nu. Vi har bara paltat med chipsflott på fingrarna. Ja. Det här vart inte så jävla fult. Eller hur? Kolla jävlar vad den glittrar i solen. Här är en till grej som har fått lite pulverlack på sig och lite ombyggnation för att det ska passa på Kribbes Camaro. Det är domkrafter som Brag har byggt. Det är inte Projak originalet, utan det är Mats Brags egna då. Så fått lite pulverlack på dem. Så idag har jag hållit på att svarva till såna här rullar då. Så i de här då så kommer ramröret att ligga då när man hissar upp bilen. Fy fan, vilken jävla trevlig färg. Kolla på det här. Fy satan vad fränt. Vart bra det här också. Syns fan knappt att man har gjort någonting. Nu är det bara den stora ihopmonteringen kvar av det här skiten. Men alltså den här färgen. Oj. Oj jävla frän. Det blir
Så jävla snyggt när allting är ditskruvat på plats med alla rutor. Kolla, den är helt svart i skuggan.